Då säger jag hej och välkommen till en ny fräsch vlogg. Idag har vi lördag och vi ska iväg på namngivning. Min systerson ska få sitt namn. Eller en ceremoni, fika, vi ska träffas. Och klockan är nu i runda slängar 10:10. Och klockan 11 ska vi vara, eller så börjar det. Så det är liksom läge att åka om typ en halvtimme kanske. Det är inte så långt dit, tack och lov. Så nu ska jag kontrollera status lite grann här i familjen. Jag har suttit och jobbat på morgon med vlogg. Så att jag har redigerat och fixat det. Och har väldigt dålig koll på hur alla ligger till. Förutom att jag själv behöver slänga mig i duschen och fixa ordning mig. Det vet jag. Nils. Han sitter där. Han är inte påklädd, säger han. Så den statusen är ju inte så bra. Du är det. Och krokodilen, eller? Ja. Men du är påklädd, du har duschat och du är klar. Okej, bra. En klar. Du är duschad, påklädd och... Jag ska inte ha några klänningar, det är bara i väntan på. Okej, men du är på gång. Och här har vi någon som inte är påklädd och klar, säger jag. Här är Iron Man. Ja, det är läge att stryka fortare. Det är det sista nu. Bra. Moses, är du påklädd och klar? Nej, han är inte det. Han kanske vill ha klippt sig till. Han ska ha sin jacka. Han ska ha sin jacka, okej. Okay. Är ni klar? Är vi helt klippta till vidare? Ja, vad snäll du. Men är ni klar? Påklädda? Ja. Färdiga? Ja, du har en specialjacka på mig. Okej. Okay. Har du inte det? Vad är det för någon jacka? Det är en sån där tröja. Jag ska bara ja. Beige färg. Elliot och Moa tror jag är på gång någonstans här i huset, men jag vet inte. Alexander är och jobbar, så han kommer inte följa med på detta. Så vi tar och gör oss ordning och drar nu på denna tillställning och så ser vi väl då hur det går. Klar? Nej. Nej. Vad är det som inte är klart? Nej. Slipsen? Ja. Okej. Okay. Varför? Men jag får ner fixen. Okej. Vi ska hjälpa dig med det. Ja. Alla redo för att sätta sig i bilen. Resten av familjen har redan gått ut. Jag har paketet. Och jag är alltid sist. Och du är alltid sist. Det är som du brukar. Ja, det är det nu. Varför ändra på ett vinnande koncept? Ja, nej. Det är dumt. Ja. Så att nu åker vi på namngivning. Jag vill säga dop, men ja. Ja, ni vet så. Fake dop. Kan man säga? Det lät inte fint. Det lät som att det är... Ja, vi åker på namngivning. Vill du ha på? Jag vill ha på. Nej. En helt tårta. Vänta, vänta. Lyfter jag upp det. Vart är Birk då? Han är här. Erik, Birk glömde sin teknik. Ja, men han är... Då var det här avklarat. Vi fick smörgåstårta, tårta, kaffe. Jag är skitmätt, i alla fall jag. Är inte jag, bara hit upp. Jaha, det sa jag. Gud, tårta. En till tårta, ja. Känner man liksom, ja, var det god min? Ja, det är bara att trycka i sig. Ja, det är men helt fantastiskt och trevligt. Och vad nu? Nu drar vi vidare. Jag vet inte, vad är klockan ens? Ja, just det. Ett typ. Okej, godis står på schemat, för det har barnen tjatat om veckan, hela veckan. Alltså att de ska köpa godis på lördag. Nu är det lördag och de ska köpa godis. Och
sen ska vi försöka få tag. Du, din mamma hade fått tag på en vajer. Ja, hon skulle komma med. Ja, för min plan är att vi kanske ska byta om från det här. Till bygga bil. Lite mer bygga bil, ja. Ja, här från när hon ska komma hemkörning på vajer. Hemkörning? Ja. Jaha, vi behöver inte ens svänga förbi. Nej. Men fantastiskt. Nej. Nej, jag sa det, vi kommer förbi sen. Nej, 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 gör inte det, vi kommer. Okej. Okay. Ja, stökigt. Nej, de var inte hemma. Nej, okej. Okay. Mm. Varför får vi inte komma förbi? Är det så du tänker när ingen får komma? Ja, nej, kom inte in här. Jaha, nu har de inte städat. Vet. Nej, de var inte hemma. Ja, okej. Okay. Som kom sen. Då kör vi igång. Då är vi redo för vänbygge och vi är ombytta och klara. Bilen står redo. Erik är redo. Hampus vet jag inte, han är inte redo. Jag är också redo. Du är också redo. Jag är med. Och du är med. Perfekt. Då kör vi igång. Vi har ju fortfarande bara ett skelett här inne, om man säger. Det första vi ska göra innan vi glömmer bort det är att såga till en pinne och sätta här. Mm. Som håller upp den här, för det här glömde vi sist, som att den här skulle hålla någonting. Så här behöver vi en pinne. Sen ska vi mäta ett hjulhus. Hur stort det är där? Under? Eller hur brett? Ja, kan du mäta bredden från väggen och ut hit? Vi borde veta det här egentligen, känner jag, men... Så här, ja. Eller nej, till pinnen förresten. Till pinnen. Hit. Ja, hur bred? 40. Hur bred rumpa har du, Ture? Är den bredare än 40? Ska vi mäta? Är den bredare än 40? Hur mäter din rumpa? Nej, vi kan inte mäta. Kan mäta en min? Nej, men för tanken är... Eller funderingen är... Om man skulle kunna göra en säng till Ture här under. Tror du det, Ture? Ja. Kan du ha en liksom... Den, lite kryp in där. Kan, ja. kan det vara mysigt? Ja. Ja. Ska vi testa? Ja. Och om det inte funkar så gör vi en hylla. Det här kommer bli jättemysigt ju. Ja. Då bygger vi en säng till dig där, så testar vi. Och så bara se så den inte lutar inåt. Alltså du vet. Det kanske inte kan luta inåt. Mm. Det är lite smidigt att bygga. Alltså bygga till en husbil, kan inte ha här på. Men fortfarande plats i mitten. Jag var inne i garaget, ni vet, våran tyglåda där och hittade det här tyget. Alltså det här är egentligen tyg som man syr kläder av, men skitsamma kände jag. För att om nu han ska ha sin säng där, så tänkte jag att vi ska ha det här liksom mot, ja men mot väggen, för att inte den ska skava så bli ful. Så jag tänkte att jag ska häfta fast den nu innan vi börjar liksom sätta dit mer saker. Det blev ett litet hopp i det här. Vi har varit på sjukan med Ture. Han ramlade och fick ett litet sår i huvudet. Det var inte mer än en centimeter, men det är så här svårt att avgöra ibland. Ja, ni vet. Ska det göra någonting, ska det inte göra någonting. Så vi gjort det säkra för det osäkra och fick komma dit. Men de tyckte att det såg bra ut, så de gjorde ingenting. Sen så kom min mamma och hennes gubbe hit, så vi har fikat och sådär, men nu avbröt vi fikandet för att bli klar med det här, eller klar, men fortsätter i alla fall. Och det är dags för att lägga dit den första skivan. Ja. Så, Erik, undan. Ducka, Erik. Nu kommer den. Ser du sågen rätt? Tror du?
Vi får se. Hur du får ner den. Ja, precis. Och nu kommer jag att bli iväg. Vänta. Ja. Så, första skivan in trixad. Gick det bra, Hampus? Ja, det gick bra. Lite tajt att få in den. Men Erik löste problemet och den ligger på plats. Och det ser ju ut som att det här också blir bra med att nästa skiva kommer ligga på skarven, för det var ju någonting som vi var lite fundersam på. Det var ju... Ja, men den är för långt intryckt, för den ska inte vara så där om man gör rätt. Liksom. Nej, just det. Då får vi flytta ut den lite. Ja. För att den måste gå kant i kant här, därför att... Det är svårare i det. Det är svårare. Eller ja, måste. Ja, men det handlar ju... Det var bra här ändå. Nu ska vi spekulera lite grann här igen. När off-cam så spekuleras det väldigt mycket om lösningar på det här. För att vi har ju inte det här klart för oss. Utan vi kommer på saker eftersom. Ja, det är ju lätt en trycksel in i väggen. Men det beror på hur mycket vi ska tillåta att sänga. Kanske går det. Då kan du prova lite. Gå in. Hoppa på. Kan du lägga dig med huvudet åt det här hållet? Huvudet där? Mm. Mm. Ska jag testa? Men jag får inte huvudet. Aj, aj, aj. Hur lång är det då? Det är för lång. Fast grejen är att du skulle ha... Jag är lika lång som brädan. Ja, men jag är lika lång som brädan. Vad bra det här blir. Då kan du sova på ena sidan och Ture på andra sidan. Vänd den. Vadå vänd? Vänd den här. Ja. Va? Varför? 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 Då blir det finare. På vilket sätt ska den vara, menar du? Ska det vara ett kolett? Nej, men. Jaha, så är det rundade hörnet så där, eller? Eller vad? Nu är det helt... Nej, men det är inget lock, hörni. Det ska sitta där. Det är en vägg. Okay. Nej, jag tycker det ska vara så. Tycker jag. Men Hampus. Ja. Kapa av den där. Det ser ut som ett toalettlock. Titta Linda. Myggjävlar. Första myggan. Min då? Är min på? Oh, det där är till säng. Mm. Han har skit en min. Nej, men här då. Den ska... Nej, men sätt den så ska jag fast den. Och så får... Så långt allt väl, tror jag, och det fattas ju ett par skivor här, men de kommer strax. Vi ska bara ta ett lunch, nej, middagsbreak först. Då säger vi god morgon, idag har vi söndag och familjen är lite stissiga här bakom, därför att det är också så här nu att det är, vi har besök. Vi har en... kar här som ska intervjua och filma och liksom hänga med oss idag, och det här är ju alltid lite spännande. Nu är jag glad att det här inte är för 10 år sedan, för 10 år sedan det var det första gången vi skulle ha över någon reporter, och det var för Aftonbladet kanske den gången, och vi var så stressade, och ni vet Linda och hennes resfeber som vi brukar prata om ibland, den gäller även i såna här tillfällen. För 10 år sedan var det så här: nej, nu ska den här reportern komma, städa undan allt, tryck i er maten, diska undan, sitt som ljus. Det var lite grann så då. Jag får lite samma känsla nu, därför att man blir lite stressad över såna här tillställningar, och speciellt eftersom det här är på engelska.
Hur är det med engelskan där borta i soffan? I huvudet är den bra. Mm. Här inne så är man ju ganska duktig på engelska. Sen när det där ska ut liksom genom munnen, då förstår man inte liksom, vad händer med den här kopplingen emellan. Det är något som är fel där i utgången. Ja, det är det. Det är en vajsing på tråden, eller vad man ska säga. För det blir inte riktigt som man tänker det. Han ska ju hänga med oss här. Klockan är 9 nu och han har ganska mycket som ska gås igenom. Och vi ska försöka vara klar till 2:30 ungefär. Därför att då ska ju Moa iväg på klassresa och Erik ska skjutsa henne till flyget. Vilket då också i sig gör att det blir... då blir det en resfeber på riktigt på grund av det också. Sen ska vi packa, för vi ska ju till Norge. Och innan förstås, vi kommer jobba imorgon och på tisdag och är det ju vi åker. Alltså det är mycket som händer nu. Men vi ska ju ägna den här dagen åt det här filmandet. Och när det är klart och när vi har snackat med vår kontakt här borta i Storbritannien om när detta ska släppas och så vidare, då kommer vi tala om vad det är för något. Vart det kommer ut, därför att vi vet inte vad vi törs säga innan det. Men jag tror så här att vi ses igen på eftermiddagen i den här kanalen. För nu ska jag ägna mig åt att rulla upp det här. Och hela dagen har nu gått, typ. Klockan är 17:38 och våran fotograf här nu då svängde precis ut från gården och har filmat alla sina grejer som han hade på sin lista. Och det var inte en liten lista, vill jag lova. Vi har ju alltså hållit på väldigt, väldigt aktivt med filmandet från klockan 9 i morse. Vi har hunnit med att bli intervjuade. Både barnen och vi vuxna, vi har varit ute, vi har lekt, vi har ätit, vi har Elliot har lagat mat. Ja, det är alltså massa idag. Jag hörde såg att han var ganska trött när han åkte också. Ja, stackaren. Ja, han var ju... Nu ska han köra. Ja, precis, han ska iväg på nästa uppdrag. Alltså det här är ju så sjukt också, för han kom ner från Skåne upp till oss här i Jämtland och sen ska han ner till Uppsala och så, så här. Men han var ju hit på uppdrag av de här som är från Storbritannien och de visste ju inte hur långt det är Sverige. Och det är klart att det är inte så himla lätt för någon som inte är från Sverige att veta hur långt det är. Men det trodde alltså, skämta kanske. Ja, alltså för han hade ju kört liksom 120 mil hit och det är ju lite svårt att... Alltså det borde ha funnits en fotograf närmare. Det kan man ju tycka. Det måste finnas någonting där, så sjunt kan man ju tycka i Sundsvall eller någonting, men... Vad vet vi? Vad vet vi? Och det var inte vårt problem, utan ja, nu är det gjort och det är ganska skönt när det är klart. Jag tänkte säga, det är jätteskönt att det är klart. Vi kan baka av den, för det är en alltså, spänning. Jag känner mig lite... jag vill bli lite svettig av det på något vis. Hela dagen är bara så här... Och att allting var på engelska. Ja. Det, alltså det är ju liksom det mest stressande, ja, känner jag. Barnen verkar också... har fått nog av den här dagen. Har du berättat varför den där med uppehejsande rutan? Nej, det är glassmaskinen igång. Ja. Vi har ju, alltså barnen har gjort ett jättebra jobb under dagen och varit med på allt det här. Och de har väntat på glassmaskinen hela dagen. Därför att vi lovade att när vi är klar med det här då sätter vi igång glassmaskinen för säsongen. Och nu startar säsongen. Så vi ska ta och utfodra barnen med det. Men vi håller ju på med en sak till mitt i det här som har varit det. Vi filmar ju för en annan grej också. Vi filmar ju för att skicka in ett material till ett produktionsbolag som hade efterfrågat det. Så att det är ett annat uppdrag. Det är mycket på gång. Det var två uppdrag idag. Plus att vi pratade med det här. Mm. Som håller på att packa också. Just det! Ett ganska gediget uppdrag som pågår där borta. Vi ska gå och titta lite grann på det. Det här alltså håller vi på packar. Det är fiskegrejer nu då. För att vi ska iväg till Norge! Och resan dit, den går ju av stapeln på tisdag. Du ska åka flygplan. Nej, vi ska åka i bilen. Och med husvagnen. Och vi behöver alltså göra en översyn av det. Ja. Men först... Måste vi sova i bilen?
Jag tror att det har varit lite hopp här. Vi skulle ju höras igen igår. Efter filmningen var klar. Det gjorde vi inte, tror jag. För att det tog hela dagen. Han som var här åkte inte för en 5:30. Vi hade fått instruktioner om... Gud, nu börjar regna. Första regnet på året. Instruktioner om att det skulle vara klart vid typ 3-4. Nu vet jag inte vad som hände på vägen, men det var inte klart runt 3-4. Utan han åkte sagt 5:30 och då var vi ganska trött och mör och sådär. Och orkade kanske inte så himla mycket mer. Jag undrar om han har stöd med henne. Är jag i husvagnen? För att vi åker ju till Norge imorgon. Och vi ska försöka få ordning på det här nu. Och jag går och jobba, klockan är typ 8 på kvällen och nu ska vi börja göra ordning i husvagnen. Inte enligt planen så där, men nu fick det bli så. Kolla här, våran säng. Vi tog ut den här madrassen för att testa den i husbilen, om man säger. Så att det här måste vi fixa, vi måste bädda. Men nu är frågan om vi bara ska skita i och bädda, så gör vi det när vi stannar sen istället. Bara kolla så att vi har... Så att vi har grejerna helt enkelt. Vi vill ju komma iväg så fort som möjligt. Och vi har liksom inte packat något egentligen. Jag tycker alltid att luktar lite så här toalett i husvagnen när man kommer och inte använt den. Det luktar inte när vi använder den, men liksom... Ja, men jag vet. När den inte är använd. Jag ska gå in och hämta lite mer grejer så ska vi se om vi kan få någon ordning. Ja, då hamnade vi ju här ute då, i alla fall. Och ska ta och bädda i sängarna. Vi kommer fram till nu att det är ju rätt nice om det är gjort innan imorgon. För imorgon är ju en dag som blir lite mycket, kanske. Med, jag vet inte hur mycket du har berättat, Linda. Nej, inte jättemycket. Inte jättemycket, men Erik ska jobba, jag ska jobba, Linda ska på 2 utvecklingssamtal samt... handla, packa, förbereda, redigera kanske, jag vet inte. Vi får se vilken tid som finns imorgon. Ja, det låter som att det är oändligt med tid. Men det finns också massor med andra saker att göra om det skulle bli tid över. Så att, jag är inte orolig. Nej, jag inte jag heller. Det är så här, man kan ju alltid ta ner tvätt och man kan... fixa något, mejla lite grann. Ja, du vet, det finns ju massor som jag gör. Vi har lite grejer vi skulle behöva göra. Men det administrativa, det blir lite bortskämt. Vi skulle behöva sätta oss och göra en massa grejer. Men vi får se hur det blir. Nu ska vi ta och bädda i här i alla fall, så att det är förberett. Vi kom även på att vi måste flytta på Moas epa, för att vi kommer inte kunna svänga runt med husvagnen annars. Grejen är den att det slut på batteri i bilen, så att vi ska se om vi kan putta bak den. Hon behöver ett nytt batteri, för det drar ur hela tiden. Och hon har surat ihop över det och vill inte köra längre. Han ska försöka sätta sig i bilen, den är så himla trång. Den som byggde bilen tänkte sig inte för, utan byggde den efter sig själv, och hon var inte så lång. Så att det är liksom trångt för alla att sitta i den. Vi fortsätter att lasta in till Norge-resan. Spön. Jag har mer trassel här. Så nu är vi redo att fisk. Det ska bli härligt att ut och fiska. Jag hoppas det blir bra väder och inte storm och grejer. Då kan vi inte ut och åka. Nu tar vi och rundar av den här dagen.
Klockan är 9 och vi behöver bara sätta oss ner, andas, tänka igenom saker och ting och ladda för morgondagen. Vi ska också runda av vloggen här. Jag tackar för att ni har kollat på den. Kom ihåg att tumma upp den om du gillar den. Prenumerera på kanalen och häng vidare med oss nu då. Nästa vlogg, då blir det väl packning och resa mot Norge som inleder det hela. Ha det bra!